partierna vunnit en klar seger. Poroshenkos egen valallians ser ut att bli största parti med cirka 23%, vilket i och för sig var mindre än väntat. Nästan lika många röster fick premiärminister Arsenij Yatsenyuks partigrupp Folkfronten. Med stöd av ytterligare ett parti med rötter i västra Ukraina, nybildade Självhjälp, så har de av allt att döma en stabil majoritet och Poroshenko och Yatsenyuk kan därmed fortsätta att styra landet tillsammans. För utpräglat nationalistiska partier som Radikalpartiet och Svaboda gick det sämre, även om bägge ser ut att klara 5%-spärren. Den förre presidenten Janukovics parti är helt borta. Däremot kom en arvtagare till det igen. Det här gäller den halva av parlamentet som utses via partilistor. Den andra halvan väljs i personval. När de resultaten kommer in kan bilden förändras något kanske. Och Krim som ockuperades av Ryssland i mars och i de områden i östra Ukraina som kontrolleras av separatisterna genomfördes inget röstande. Sten Sjöström i Charkiv, Ukraina. Och även i Brasilien har det varit val. Där vann sittande president Dilma Rousseff, men hon blev omvald med en mycket liten marginal. Utmanaren Aseio Neves fick 48% av rösterna. I sitt segertal sa Rousseff att hon ska vara en bättre president än hon varit de senaste 4 åren. Kriminalvården genomför nu ett projekt för att unga som sitter häktade ska få bättre villkor. Sverige har fått kritik av FN:s tortyrkommitté för isoleringen i svenska häkten. I projektet är målet att alla häktade unga ska få ha kontakt med andra människor minst 2 timmar per dygn. Migrationsverket får kritik från flera frivilliga organisationer för bristfälliga utredningar. I en ny rapport som tagits fram av det ideella nätverket Etikkommissionen i Sverige lyfts 12 kvinnor som enligt nätverket fått bristfälliga utredningar fram. En av dem är Sabina som har blivit utsatt för människohandel och tvingats till prostitution. С первого же дня, как меня сюда привезли, мне сразу же объяснили, что к чему. Redan första dagen jag kom till Sverige fick jag veta vad som gällde. De körde mig till en lägenhet och sa att jag skulle sälja min kropp oavsett om jag ville eller inte, säger Sabina. Hon berättade att hon under 5 månader var inlåst i lägenheten. Sedan lyckades hon fly. Då var hon med barn och när hennes mamma hotade att döda henne om hon kom hem med ett barn som blivit till under prostitution sökte hon asyl i Sverige men fick avslag på sin ansökan. Enligt nätverket Etikkommissionen i Sverige får kvinnor ofta bristfälliga utredningar eftersom Migrationsverkets handläggare saknar kompetens när det gäller sexuellt våld, trafficking och hedersrelaterat förtryck. Anita Duratio är en av personerna bakom rapporten. De rätta frågorna ställs inte och då får man inte de rätta svaren. Varför flydde du ditt land? Vad har hänt dig och dina barn? Även företrädare för Amnesty och Röda Korset säger till Ekot att de läst många bristfälliga utredningar men att de har svårt att säga hur utbrett problemet är. När Ekot läser genom Migrationsverkets anteckningar från Sabinas utredning framgår att flera relevanta frågor inte ställts. Louise Weber är ansvarig för frågor som rör trafficking på Migrationsverket och hon har också läst Sabinas utredning. Vissa frågor hade kunnat man gå lite mer på djupet med. Det sa Louise Weber på Migrationsverket. Reporter var Johanna Sjövall. Och för den som vill höra mer om det här så sänds om en stund ett längre reportage och en debatt i grannkanalen P1. 1 år efter avslutat yrkesprogram på gymnasiet har bara var tredje elev etablerat sig på arbetsmarknaden med vissa siffror från Skolverket som LO har sammanställt. Enligt LO har yrkesprogrammen för låg kvalitet och för få elever får den praktik de har rätt till. LO föreslår att branschen ska få ett större inflytande över yrkesutbildningarna. Det var Ekot i studion, Katarina Boive. God morgon! Veckans första sändning från Radiosporten handlar en hel del om kampen för att undvika nedflyttning. Men vi börjar med senaste nytt från NHL där backen Tim Eriksson nu kan skriva NHL-målskytt på sitt CV. I 59:e matchen så gjorde han mål för Columbus som ändå sedan förlorade mot Los Angeles 5-2. Han
svenska målskyttar blev Henrik Sedin och Marcus Johansson när Vancouver vann med 4-2 över Washington. Och så var det här med nedflyttningsspöket då. Bottenstriden i fotbollsallsvenskan blev både lite klarare och mer intrikat igår kväll. Först vann Norrköping mot Örebro med 2-0 och därmed säkrade skötarna nytt kontrakt. Däremot så misslyckades Falkenberg med att göra det därför att Halmstad vann på hemmabana. Hannas derby med hela 4-0. Ikväll möter Mjällby Kalmar. Om Mjällby vinner den matchen så kommer den sista omgången att bli riktigt intressant. Då möts nämligen Falkenberg och Mjällby. Samtidigt ska Gävle ta emot Helsingborg. Och du är expert, Håkan Mild, hur kommer det att gå? Jag tror att Kalmar och Mjällby slutar oavgjort. Och jag tror också att Falkenberg kommer att vara kvar i Allsvenskan 2015. Varför? Ja, på något sätt så ska Mjällby, som inte har varit speciellt bra det sista, de ska vinna två matcher de här sista och det har de inte gjort på länge. Så att jag tror inte de klarar av det. Gävle då? Nej, Gävle kommer få kvala. De kommer vinna sista matchen och de kommer få kvala. Det tror jag är sportens expertkommentator Håkan Mild, här intervjuad av Paul Schirra. I toppen är Malmö redan klara för SM-guldet. AIK är ny tvåa efter 4-1 igår mot Åtvidaberg. Göteborg är trea men spelar sin match i näst sista omgången ikväll. Elfsborg är ny fyra efter 0-1 hemma mot Djurgården igår. Och det var ju dessvärre en match med nya skandalscener. Avbrutet spel efter att bengaler och knallskott kastas in på planen och bland annat skadat en brandman. Det krävde seger för Sverige mot Lettland för att hänga kvar i andra divisionen av Davis Cup i tennis. Så det blev 3-2 till svenskan efter att Viljas Ymer har vunnit sista avgörande singeln med 3-1 mot Janis Kocius. Det spelade riktigt bra stund och så han servade så bra, det är inomhus tennis. Känslan när du slog in matchbollen. Ja, relief liksom, vi är kvar i division 1, då är vi ändå riktigt rätt bra. Vi kan möta Spanien som är världens bästa tennisspelare, så det är stort att vi är kvar där. Konstaterar senaste Davis Cup-hjälten då, Elias Ymer, Henrik Gustafsson, intervjuade. Ett litet svep runt fotbollsvärlden visar att sydafrikansk fotboll drabbats av stor sorg för landslagsmålvakten Senzo Mojinwa har skjutits till döds, uppger sydafrikansk media. Han blev bara 27 år och var en av de mest folkkära i landslaget. I Tyskland var det stormöte igår. Nollade lagen Mönchengladbach och Bayern München fortsätter att vara det, för de spelade 0-0. I Radiosportstudion idag, Jan Rinstig. Jag får precis rapporter om en bil som eventuellt har stannat i mittkörfältet. E4 E20 i norrgående och precis innan det delar sig upp mot Hässingeleden eller ner mot Årstalänken kan ha kunnat rullat åt sidan också. Men någonting...